Full fokus nu Stäva. Baksida ben. Kontakt hela tiden. Bra fokus. Bra andning, mycket syre. Full fokus. Tappa inte kontakten. Ja. Okej, jag är inget tekniskt geni på det här, men några delar att tänka på. Utgå alltid från att stå på hälarna. Ingenting på tårna utan hela viktbelastning på hälarna. Skjuta bak häcken så mycket som möjligt så att det drar ordentligt här. Och står man på hälarna så underlättar man det. Så förstås bibehålla rak rygg. När man ska känna att ryggen släpper lite, där stannar man går inte djupare. Ska man släppa efter lite och få extra stretch, men det fyller ingen funktion att gå djupare. Hälarna bak med häcken och fokus på den koncentriska fasen ner. Sen upp, så dubbelt så lång tid ner som upp. Säg om det, Mike, är okej? Bra, tack.